De senaste månaderna så har storleken på barnens lunch minskat på samtliga förskolor i Linköpings kommun. I måndags fick till exempel barnen på Kärrsundgatans förskola i Ljungsbro 3 köttbullar vardera till lunch. Flera föräldrar har hört av sig till korren och varit upprörda sedan de upptäckte hur det låg till med portionsstorlekarna. Och dagen efter att korren började ställa frågor om maten på Linköpings förskolor så fattades beslutet att extra portioner får beställas. Maria Ljungeskog är mamma till tvååriga Iris som går på Kärrsundgatans förskola. Jag tycker det är fruktansvärt med tanke på att jag betalar en barnomsorgsavgift. Och i den ska maten finnas. Det ska finnas mat så barnen kan äta sig mätta. Tyvärr så har det ju varit så här ett tag nu. Om man tänkt efter så har det ju märkts också även på Iris i det här fallet som jag träffar varje dag. Det handlar inte om pengar. Det vi har gjort är att få till stånd en väldigt bra upphandling. Där vi har fler möjligheter till val för barn och elever. Sen har vi gjort en anpassning på portionsstorlekarna. Det har fått konsekvenser på förskolan som vi inte var förberedda på. Efter att Maria Ljungeskog själv såg hur små portionerna var för några dagar sedan tog hon upp problemet med personalen på förskolan. Och hon säger att just personalen har varit positiv till att problemen tas upp till diskussion. De ser ju att barnen är mer hungriga och de får inte mer. Det finns ingen mer mat att ge dem. Och de tycker också det här är jobbigt. Vad säger du om att det ändå har tagit så pass lång tid? En månad har ju det här pågått. Ja, en månad är ju inte väldigt lång tid i det här sammanhanget. Så tänka på att en upphandlingsdel har ju tagit ett år här att genomföra. Och att man går inte in och ändrar i ett upphandlingsunderlag utan att man har undersökt förutsättningarna för vad det innebär. Flera föräldrar som korren varit i kontakt med menar att informationen om matförändringarna varit bristfällig och dessutom att den getts ut först efter att förändringarna genomförts. Jag tror att föräldrar inte är medvetna om att deras barn är hungriga på dagis med tanke på att personalen på dagisen har blivit tystade ovanifrån och ska inte gå ut till föräldrarna och säga att de inte har tillräckligt med mat att ge till sina barn. Ja, det känner jag inte till att man skulle ha tystat ner det här. Alltså jag är väldigt angelägen om att om vi får ändra saker och ting som vi behöver rätta till så ska det upp i organisationen så snart som möjligt så att vi kan rätta till de saker som eventuellt brister utan någon anledning.